We can be golden, why don't we show them all of the life there's meant to be. God morgon. Idag händer det jävligt mycket saker. Först ska jag duscha, jag ska äta frukost, jag ska packa och så vidare och så vidare. Sen som 21-tåget ska jag ner till Gävle. För att jag och hjärtat firade ju ett, eller vi hade varit tillsammans vid ett år, 25 april. Så att idag så ska vi åka ner till Gävle för att bo på hotell en natt. Och det inte hon vet, det är ju att jag har ju sagt att jag ska ta läkaren vid typ ett tiden. Men grejen är ju att jag ska ju faktiskt åka dit tidigare och fixa lite mysigt till henne med tända ljus och sådana där saker. Och jag hoppas inte hon att alltså fundera ut på det här heller. För att hon har ju liksom fråga och bara, men kan inte du göra sådana saker åt mig? Och jag bara, men nej, det ska jag inte. För jag vill ju att det ska liksom vara en överraskning och grejer. Så att får hoppas att inte hon har listat ut vad jag ska göra mot henne. Men det får ni väl se när vet du, hon kommer till hotellrummet. Så då ska du få vara med på våran dag idag. Puss, puss! Nu är jag framme på hotellet och ska fixa med ballonger och ljus och sådana där saker. Tanken var ju att jag skulle filma när jag gjorde det också. Men grejen är att ni kommer inte se någonting. Så att ni får helt enkelt se när jag är klar. Så får ni se sen. Puss, puss! Hur är paketet till mig? Det här paketet har varit hemma hos mig hela tiden sedan du var där. Och den har inte varit inpaketerad. Den ligger hos pappa för rum där. Under typ sängen. Ja, men där har inte jag varit. Det är inte så att jag går in i din pappas rum, eller? Du får öppna först. Du får det råd. Nu får du söka. Har du lagt grej i? Ja! Men det där kunde inte jag paketera så jättebra, Robin. Nej, jag märkte det. Ja. Då öppnar den först. Vad fint. Nu har du hunnit fixa det här. Va? När du hunnit fixa såna här grejer. Vad var det? Jag ser inte om det ställt dig då. Nej, det där köpte jag faktiskt på fina saker. Mm. Det är fin. Det här är glas. Mm. Just det, lite kort har jag glömt. Visa upp den då. Mm. Ja, take den här. Det här är någonting som du har gärna snabbt om, den här. Eller var det den? Den där vet jag inte om, tror jag. Nej, den fixar jag i veckan. That you're laying in my parade, and all the clubs you're getting using my name. You think you broke my heart, oh girl, for goodness sake. You think I'm crying on my own, well I ain't.
And I didn't wanna write a song. Cause vinner. Det är... Ja, vi ses idag. Ja. Mm-hmm. Vill ses då. När jag kom in hit till Telle, till hotellrummet. Då du hade överraskat mig. Med massa ballonger på sängen. En massa tända ljus. Sen att vi gick och käkade. Tillsammans. Vi åt black and white. Det är gott det. Är det gott med black and white? Ja, med tzatziki och bearnaisesås. Vad gjorde vi för det? Nu gick vi hit. Ja, sen gick vi till hotellet och myste, som man brukar göra med det här på hotell. Avslöjer ganska mycket. Jag tror de flesta fattar vad vi har gjort när vi ändå åkte hit, liksom. Nej, vi åkte hit och kollade på tv. Den får puss. Önskar dig. Önskar dig. Nu ska vi sova. Nej. Nej, vad ska vi göra då? Antingen. Ska du på vin? Du var ju trött nyss. Att du var ju trött nyss. Nej. Jo. Nej, jag var inget trött. Det hände. Men vad som fick trött är nu ska borsta tänderna då? Ja, själv. Ja, men eller hur? Nu ska vi gå och sova. Nej. Ja. Nej, inget så. Nej, men vi ska kolla på tv då. Ja. Nu ska vi gå. Jag är trött. Ni slår. Jag sovar ni snart. Och sen åker jag hem till dig. Och mysa. Ja.